Välkomna till Enytt Live. Vi är här på Träkvista skola och ska kolla bakom kulisserna i matsalen. Efter svensk... efter matsal... vad heter det? Matsal Sverige. Svensk mat Sverige. Svensk skolmat Sveriges rapporter om hur skolmaten är i Sverige, så har också Ekerö kommun hängt på trenden att registrera sig på hemsidan. Och det är någonting som Träkvista skola också har gjort. Dock så har man inte riktigt kommit igång med just det formella att fylla i. För det här är något väldigt nytt här på Träkvista skola. Men vi ska komma tillbaka här bakom kulisserna och se lite vad de gör på Träkvista skola för att maten ska bli så bra som möjligt. Hej! Här står ni bak och förbereder maten. Ja, det gör vi. Har det gått bra hittills idag? Det har gått jättebra, tack. Och vill du säga vad det heter? Kristin Kjellmodin heter jag. Ja. Och vad är det du har hand om i matsal? Vet du, jag är kökschef här och gör egentligen det mesta. Både laga mat och vi turas om och laga mat. Och man är i disken och allting. Så att, och, men sen ansvaret är mitt också att jag beställer varor och sådana saker. Så att det ligger på mig. Du har varit väldigt mycket uppe på tapeten, eller det, egentligen hela tiden, om hur skolmaten är i Sverige och vad barnen tycker och tänker om maten. Vad gör ni här för att få den så bra som möjligt? Först och främst så tror jag att det är jätteviktigt att man, alltså vi är jättetacksamma här som har ett så pass bra kök så att man kan laga så mycket som möjligt själv ifrån grunden. För då smakar det ju bättre överhuvudtaget. Sen så är det väldigt viktigt tror jag att man får med sig barnen. Så här har vi liksom kontinuerligt under terminerna så har vi matråd där barnen får vara med och tycka till. Och dessutom är det så från och med nästa termin nu så kommer varannan fredag vara önskefredag där barnen får lägga önskemål om vilka maträtter som de vill ha på menyn. Så att, för då tror jag att alla känner att det blir delaktigt och då blir det roligare också och trivsammare. Vad brukar barnen ha för kommentarer och önskemål om maten? Många gånger så är det ju ganska sån mat som alltså pannkaka och tacos och sånt. Och därför har vi nu, alltså tacos är ju ett väldigt bra alternativ. Men sen finns det även chicken nuggets och sånt som kanske inte är lika bra. Men nu har vi gått in för att vi ska försöka att de ska få önskemål om att det är så att det är att det blir mat som är... alltså mer lagad från grunden. Kycklingrätter och köttfärsrätter som är... ifrån grunden så att de ska få önska lite andra maträtter. Du vet väldigt mycket på tapeten med att barnen ska få i sig så mycket vitaminer som möjligt. Och nu när vintern kommer så är inte solen framme så att man får D-vitaminerna man behöver. Vilket då finns i ägg och fisk. Är det något svårt att få barnen att vilja äta eller just med vitaminmässigt? Och få det att gå ihop? De har ett ganska stort salladsbord här där det finns mycket alltså, att välja på. Sen är det så att det är klart att jämför man panerad fisk och fiskgratäng så är det ju så att barnen önskar ju att få äta panerad fisk. Men jag tycker vi har jobbat upp jättebra även gratäng kan jag säga på den här skolan. Så jag tycker att det är... Sen är det ju så att vi har ju, kommunen har ett avtal där de har bestämt att man ska följa Livsmedelsverkets rekommendationer. Och i de rekommendationerna så ingår det alltså för att man ska veta att alla får i sig. Så allting är ju näringsberäknat. Vi har ju en kostchef som sitter på kommunen som kostberäknar matsedeln. Så att ja... Vi pratade med en flicka här innan som var vegetarian. Hur gör ni för att fylla en vegetarians behov? Ja, vet du, vegetarian, först och främst så serverar vi alltid vegetarisk mat varje dag. Sen ser vi alltid till att det finns ett komplement med till exempel keso och med bönor så att de kan. Så att de kan med våran salladsbuffé och den maten få i sig liksom hela sitt. Och sen är det ju ofta, man använder ju kornfärs idag, man har kornbitar och filé ibland. Så att alltså proteinerna finns där. Så att Och här är det ju så att alla kan få äta. Man kan ju välja. Det finns för alla varje dag vegetarisk mat. Så. Och idag har ni lasagne. Tacogratänger idag. Ja, tacogratänger var det. Ja. Är det någon favorit hos barnen? Absolut. En klar favorit. Så att det är också sånt som kan komma på önskevecka. Så att det är tacogratänger är absolut en favorit. Har du lust att visa oss runt här lite i köket och förklara för vi som inte vet vad ni gör och hur ni tillagar? Det kan göra. Här är det ju så att vi har kokgryta. Idag till exempel så här gör man ju,
köttfärsen och löken och fräser allting och hela den, alltså grytan. Sen är det så att potatisen, vad heter det, den är färdigskivad när den kommer, så den liksom har man ner i grytan där. Och så att man gör det här gratängen som jag gjort idag, gör vi liksom allt i ett, om man säger. Och sen har man i massa krossade tomater och kryddor av alla slag och chilisås och grädde och dyligt så. Men hur lång tid tar du att göra det som idag när jag tackar gratäng? Hur lång tid förbereder ni? Säg att man kanske börjar klockan 8 och lagar mat och någonting sånt. Och då kanske det är färdigt vid 9 själva där i. Men sen ska du in i ugnen. Så att efter det ska du in i ugnen och så ost över. Och sen ska du i alla fall en halvtimme i ugnarna. Och sen har vi 2 stycken sådana. Det här är ju sådana jättefina ugnar som man både kan steka i, man kan koka i dem. Ja, det kan ju vara. Och så finns det även så att man kan... Till exempel om man gör köttfärslimper, köttfärsrätter och sånt, så kan du även få en kombination så att du liksom får lite ånga som sprutar ut. Och det gör ju att det blir mycket saftigare. Mm. Så att det är... sen så, den här avdelningen har vi specialkost. Vi har ju ganska många barn som behöver specialkost. Och det ingår ju också i vårt jobb att vi ska liksom... Och sådär. Sen har vi här... grönsaksrum. Här tillreder vi alla grönsaker. Även här inne har vi grönsakskyl. Ja, så att vad heter det? Och det är samma sak där. Där får vi kreativt jobba hela tiden med att försöka liksom få ihop. Sen är det alltid önskemål med barnen att det ska vara så mycket rena grönsaker som möjligt. Så vi kör lite både och. Så att alla ska vara nöjda. Mm. Men det är så himla bra att ni har fått den här möjligheten att kunna välja och ha en kommunikation med barnen. Ja. Vad känner du? Det finns vissa skolor som inte har kök på skolan. Hur känner du inför det? Ja, alltså jag tycker att det är jättetråkigt. Jag tror att det är en jättestor... Alltså personligen så är det att få laga mat på plats och ha ett kök på vilken skola det än är, eller förskola eller vad det än är, tror jag är jätteviktigt. För att det här med att maten kommer någon annanstans ifrån, alltså det handlar ju både om lukt och smak och allting, att liksom på något sätt kunna, så att jag är ingen vän. Sen är det så här att hur bra mat du än lagar, så de här transporterna gör att det inte blir speciellt bra. Så att, och det kostar jättemycket. Så att jag tror att många gånger de kommunerna som har provat det går tillbaka till att ha tillagningskök. Och det glädjer mig. Att man, sen känns det som att idag är det ganska på tapeten att, med skolmat. Alltså det är ju det. Så att, och det är ju tack vare de här programmen också som har varit. Det är också jättebra alltså. Så du skulle kunna säga att Ekerö kommun just är ganska duktiga på att följa upp med maten i skolan och tycker att det är viktigt? Absolut, och vi har ganska bra skola. Alltså man nu tänker pengamässigt så lägger de ganska bra med pengar på mat. Sen finns det kommuner som lägger mer, men det finns många som lägger väldigt, väldigt mycket mindre också. Så att, absolut. Det. Så nu det här, ska vi se, green kanske lite i kök och få lite en annan miljö. Så jag tänker det här med den här svensk... på det här du registrerade på en hemsida och lite mer kunna följa upp vad det innehåller och ha en överblick. Ja, precis. Det är ingenting som ni har hunnit göra nu. Inte, det här med skolmat Sverige har vi inte börjat. Däremot så har vi ett, ska vi få lära oss nu, vi har precis fått en ny chef som bara, hon började för en månad sedan ungefär. Och hon, så vi kommer att få lära oss ett sånt där näringsberäkningssystem och lägga in själva som heter Marshi, som är sånt som man, där kan du se allting. Hur mycket, alltså kolhydrater, hur mycket proteiner, hur mycket det är varje maträtt. Så att du kan liksom kombinera, så den talar om för dig. Och det kommer vi alla som är kökschefer få lära oss. Och det är ju jättekul och väldigt, väldigt intressant tycker jag. För då kan du ju också, om du gör ett byte så kan du liksom, ja... se att det funkar, så ska jag säga att det är. Så att, men däremot Skolmat Sverige har vi precis fått inloggningsuppgifter till, men jag personligen har inte varit inne. Nej. Hur är det tidsmässigt med just tekniken och få tid till att verkligen följa upp? Ja, alltså jag har ju eftermiddagar, alltså kanske klockan 2 ungefär, som jag har kontorstid, där jag kan göra beställningar och sånt. Och där kan man ju lägga in sån tid till exempel att liksom ta sig an de bitarna. Men det är ju det som finns, för annars så är det ju, det är många kök. Vi har ändå ganska skapligt med timmar här mot vad många har. Så att det är, så vi är glada i alla fall att det, ja. Ja, ja, men det låter ju jättebra. Och ni har bröd upplagt här. Det är, Vi har mellanmål också på dagarna som är 13:45. Och idag så får de äppeldricka och de får, vad heter det, bröd. Och sen är det lite pålägg. Så att, och frukt får de varje dag.
Och det är ungefär 225 stycken som äter mellanmål, inskrivna barn på mellanmålet. Så det blir lite mycket att baka själva bröd, eller? Ja, precis. Det skulle vara som en önsketanke. Att man kunde ha det... Ja. Viggo, kan du gå in i disken? Ja, kan du gå in i disken eller Magneta kan hjälpa dig? Ja. Jag får in lite barn här som frågar om maten och kollar med disken. Ja, lite laktos och sånt. Det är mycket att tänka på i ett skolkök. Men nu får vi se hur det är på Träkvista skola. Och vi avslutar live för idag och tackar för oss. Tackar dig, Kristi. Tack snälla. Tack.